Välkommen till skandinaviska julkonserten. Vi har funnit oss ett koseligt julhus här i mitten av Oslo. Och runt bordet så har jag med mig Signe Marie och Elisabeth från Oslo Gospel Choir. Och så har jag Lasse, Göran och Ken, Triple and Touch. Och Kim Sjögren som också har med sig The Little Mermaid String Quartet. Og først har jeg lyst til å spørre deg, noen av dere som kjenner historien bak julesangen Glade jul? Ja, gjør det? Det har min mamma berättat för mig, hon är från Schweiz. Och det är grannarna till Österrike som den kommer ifrån då. Mm-hmm. Som förtalte mig när jag var liten. Att i den byn i Oberndorf, 1818 var detta. Oj, kan allting. Så var det en ung präst som kom till den kyrkan och som gärna ville ha en ny melodi som, till midnattsmässan. Men de hade ett problem, det var så att mössen i kyrkan hade ätit upp bälgen till orgen. Så han kunde inte spela på orgen. Och då så var han väldigt förtjust i gitarrmusik, så han som var körledare, Frans Grober hette han, om inte han kunde spela den på gitarr. Mm-hmm. Och komponera lite melodi till den texten som prästen hade gjort. Mm. Och så gjorde de det. Och så samma kväll så uppförde de den i kyrkan. Till gitarrackompanjemang. Sen vet jag att melodin glömdes bort lite grann. Och det var någon orgelreparatör som hittade noterna. Och sen spreds det vidare på något sätt. Och sen fick Frans Grober problem att hävda sig att det var hans melodi. Så att säga. Så han fick skriva till myndigheterna i Berlin. Och värst vad jag kan mycket om det här. Han skrev till myndigheten att det är Berlin. Ja, där trodde de att det var Haydns eller Mozarts melodi. Men det var alltså Frans Grober. Frans Grober. Vad heter den på gammeldans då? På gammeldans. Gammeldans, det är nog helt annorlunda. Men den heter Glade Jul.